Jag ska nu på ett enkelt men pedagogiskt sätt visa hur man lagar en bil. Vad man behöver först, det är en bil naturligtvis. Och en spann vodka och en trase. Sen så behöver man verktyg. Jag ska visa några verktyg. Här är en del, det är verktyg. Och vad man ska tänka på när det gäller verktyg, det är att de är stabila och passar handen väl. Ja, det är verktyg. Det ska inte vara något smått fast. Rejäla döningar. Ja. Sen så börjar man lyssna på motorn. Och den ska låta låter det sådär fel. Och då börjar man reparera. Och det första man gör, det tar bort de trasiga delarna. Ja. Sen när man har tagit bort de trasiga delarna så ska man sätta dit nytt. Och då börjar man med det. Ja. Och man flyttar vodkan lite. Och man håller på här och skruvar och aj som fan. Jag skadar mig. Ja, har man då skadat sig så är det bra att ha lite operationsverktyg. Man börjar med att klippa såret rent. Och sen vad blöder. Går man in lite märke. Ja. Och sen har man en nål och så söger man ihop såret så att man får blöd. Ja. Och så är det ihopsitt. Och så sätter man sig, men inte i vatten utan vodka. För det renar. Där. Och så har man lösen och torkar bort. Och nu är såret sytt.
Ja, man är fit för fight igen. Låt mig tänka. Jo, vi hade lite delar till. Sätta på motor. Och då är det bra att ta nya. Och snöar man i det. Så. Och sen när man är klar stänger man motorhuven. Startar motorn. Och hör så den säger och inte som innan. Och man har lyckats med reparationen.